det är så många olika öl vi gör idag. Så det finns väl en gemensam tråd i allt öl, va? Och det är ju öl som vi själva tycker om. Jag menar, vi är ute i världen och provar alla världens ölsorter, mer eller mindre. Några stycken av oss i alla fall. Och det är ju det vi har att jämföra oss med. Just nu så håller vi på med en ny ölserie där vi går tillbaka och tittar på vad var det för öl jag gjorde 1985. För då fanns det enda som fanns då, det var någon gammal bryggerilitteratur där man avspeglade hur gör man en bra porter, och då var det recept från England eller en pilsner från Tjeckien. Och de där ölen, de har väl vi aldrig, när vi har kommit i produktion, kommersiell verksamhet, fått igång någon produktion utav. Kanske just därför att det kom väldigt mycket humledrivna öl. Och det var det enklaste sättet för ett litet bryggeri att profilera sig. Istället för att göra en ljuslager som de stora bryggerierna har hållit på med så länge. Men nu har vi hållit på med det här i 15-20 år, och då känner vi att nu ska vi gå tillbaka. Vi ska göra det mycket bättre naturligtvis än vad de stora bryggerierna gör det. Vi vill göra dem lika bra, eller så bra som vi kan, när vi jämför oss med tjeckisk pilsner eller lageröl från Bamberg eller en porter från London. Och då kallar vi den ölserien Hedemora Heritage Collection. Varför gör vi det? Jo, det är för att vi vill skilja de ölen lite grann från alla humledrivna öl vi har gjort genom årens lopp.